Jag tror att det sitter någon här i stan och tillverkar skiten. Och det räcker bara med den minsta signal så tar vi den jäveln. Skitkul! Fy fan, Conny! Får vi komma in? Dessa purpurbröder, i detta vårt purpurbröder, i purpurbröderorden, vi purpurbröder, vi purpurbröder. Adö! Stå still! Rönnqvist! Ringes. Hur det går till? Tjena! Rönke. Ja, det är ju ingen större skada sked igen. Så du får väl koppla av en tid medan jag ansöker om en ny rättegång. Det ska nog gå bra. Det går ju ingen direkt nöd på det här. Du kanske rent tag kan få några vänner. Några nya vänner. Ligga! Vad du kan nu! Håll käften, sa jag! Nej, hinner du just nu. Va fan! Jävla kyckling! Jag ska döda dig, din jävel! Trivs du någon rum? Va? Trivs du? Är det någon som har sett Rönnqvist? Idiot. Jävla skit! Hallå? Rönnqvist! Det här är ingen jävla tv-däckare. Fy fan vad löjligt. Fan var det med honom? Vem fan är inte det? Ska du kolla oss, din jävel? Vad i helvete? Res på det. Jag sa res på det. Nu ska du dö! Lägg av för fan! Lägg av, jag är inte klok! Håll käften! Jävla skitnack! Håll käften! Vad fan har han fått reda på det? Var han också? Vad fan gör vi nu? Vad fan tror du va? Håll käften! Jag bara fattar ingenting, jag trodde ni skulle bli glada! Käften sa jag! Om vi dödar får vi ett helvete att bli av med lika alltså. Nej, nej, för fan. Vad i helvete snackar du? PG, hur menar du nu då? Vilken jävla nötta. Fan, Rönke. Vad är det? För fan, du är jävligt bra. Men nu PG, vad ska vi med all den här skiten till? Det krävs en jävla planering av den här typen av jobb. Men jag vill för fan, jävla mynt, jävla, vad fan. Slå på då för fan! Och jävla dumma idioterna, ja jävligt. Lägg av nu! Oh. Nu jävla grabbar. Stenberg ringde från Stockholm idag. Nu är det brådis med hela grejen. Myntverket flyttar hela anläggningen till Västerås. Jävligt lyckat, hörru. Vart ligger den nu då? Håll käften. De skulle ha flyttat redan förra månaden, men det blev något tjabb. Så fan vet när de tänker klappa igen. Bäst att ta den jäveln imorgon om det nu så jävla bråttom. Nej, vi har inte råd att chansa. Imorgon tajmar vi alltihopa. Vi skuggar trucken här med Volvo. Så vi är säkra på att det är den här vägen de tar. Norinder och Gränges kollar platsen här. Och Rönnqvist står här och klockar så vi får den exakta tiden. Det borde han väl klara i alla fall. Ja, det vet du fan. Jo, då, klockan kan jag. Just nu är den till exempel 5:00. 5:00? Akta för bilen! Akta för bilen!
Rickard. Hallå! Du där! Stanna till polisen kommer! Vänta! Vad fan? Du måste stanna till polisen kommer! Vänta då! Spring inte då! Men vänta! Där nu jävlar! Stanna du! Stanna då! Oh, fy! Hör du inte vad jag säger? Är du säker på att du inte vet vad du heter? Nej, vad ska vara? Men det behövs inte. Nej, inga sprutor. Nej! Nej, jag tål inte sprutor! Jag är frisk nu. Jag är nästan aldrig sjuk. Har du gjort det farligt? Nej, det är inget fel. Jag jobbar på tvätten. Jag måste hem. Ja, visst. Aj, aj, aj. Aj, aj, fan håller du på med? Vad fick du för tid? Tid? Sex timmar, sju minuter. Nej, jag skojar bara. Ja, det är väl en... Det är väl en ungefär en cirka fyra minuter. Vadå cirka? Får höra den exakta tiden. 3 minuter, 57,4 sekunder. Jag hoppas det där stämmer imorgon. För då gäller det. Kom fort som fan! Jävlar! Rappa på! Oh, baby! Helvete, allt över gatan bara. Nej, jag vill inte över gatan. Jag vill inte över gatan. Det vill ni visst. Det rider vi inte så fort. Vi får tänka på att ni är ohygglig gammal tjej. Vad är det som händer? Vi är åt fel håll. Jo, vi står åt fel håll. Nej, det är fel håll. Det är fel håll. Ja, men det var ju det jag sa hela tiden. Jag ska till heaven eleven. Hur går det? Den är på väg nu. Precis nu, tror jag. Fan! Vad fan var det? De kommer ju att krocka för fan. Men för fan! Kör för helvete! Fy fan, vad häftigt!